Känns det lite grann idag som att idag började slutspelet på riktigt? Ja, men i alla fall så känns det som att vi är inne i finalserien på ett sätt som inte har känts riktigt tidigare kanske. Men, vad ska man säga, det är häftigt. Alltså, finalmatch i Ystad Arena på hemmaplan, det är en häftig upplevelse. Och det vi åstadkommer här tillsammans med publiken och får dem i ryggen och får igen hjälpen, det är något häftigt. Och idag med kniven på strupen också. Ja, det var det väl kanske. Vi hade varit ett tufft läge om vi hade fått 2-0 här idag. Men det hade inte varit slut. Men jag tycker att vi fortsätter och liksom många på och tycker att vi får fortsätta uppvisa liksom ett självförtroende och driva ute på banan och en tro på det vi gör som vi hoppas och tror att det ska bära oss långt. Den här matchen hade en häftig andra halvlek där ni ryckte ifrån med 5 bollar. Vad tänkte du då? Ja, men vi får en drömstart, liksom oförskämt bra start på andra halvlek där vi är en man mindre och ändå lyckas vi göra 2-0 där på första. Vi går ut ganska snabbt till 5 där och sen så får vi en utvisning till som blir väldigt kostsam. Och det tillsammans med efterdyningen tror jag de har 4 raka mål från 21-16 till 21-20. Och där är det såklart att då har vi lite puls och lite press på och liksom helt plötsligt så har vi inte i en situation där vi inte riktigt lyckats knyta ihop säcken. Men vi tycker att vi visar idag att vi är starkare de sista 5-10 minuterna. Och återigen är det ganska små marginaler och det är ju jämnt hela vägen in om man får säga så. I alla fall till det par minuter kvar. Det har varit mycket snack om målvakter i den här serien. Det är inte så konstigt kanske efter skadan på Simon. Och sen har man målat upp Erik Wenfeldt som en liksom sån här nyckelspelare. Och så kommer en tredje målvakt in och avgör idag. Ja. Hur ser du på er målvaktsbredd? Nej, men det är såklart jättetryggt. Så det känns ju jättebra att liksom Wenfeldt, tyckte vi Wenfeldt var bra i måndags. Och idag kommer Alex in och gör en riktigt, riktigt bra match. Och det kanske är en av de enskilt största faktorerna där de sista 10 minuterna, att han har några jättestora parader som gör att dels att vi kanske kan driva lite kontring men också att de framförallt att de inte gör mål i de lägena där som ändå är ganska stora lägen. Det krävs liksom uppe i Partille var det Olli Mitton som klev fram de sista 10 minuterna. Idag är det kanske Alex Lindén och kanske någon till hos oss, så att det är stora matcher och kräver oss och stora matchvinnare. Olli Mitton nämnde du själv, matchvinnare senast på i Partille, en otrolig handbollsspelare. Idag fick ni stopp på honom på ett annat sätt, eller om det var han som brände. Hur ser du på just nyckeln att sätta stopp för honom? Ja, nej, men det är en spektakulär spelare. Det är en spelare som gör saker som ingen annan behärskar på ett sätt. Och idag så hade vi väl kanske lite bättre koll på honom, eller i alla fall hade han lite sämre utdelning. Det är en spelare som är svårt att försvara mot. När han har flowet och när han har dagen så är det svårt att försvara sig mot honom. Men vi fortsätter liksom att göra vårt jobb och försöka liksom att göra valen så svåra som möjligt för honom. Spela liksom fysiskt på honom och försöka få honom att bli trött. Och de metoder som vi kan ta till och försöka liksom lura honom emellanåt också. Men ibland lyckas det, ibland inte. Nu åker ni upp till Partille igen på fredag. Det är den tredje matchen på 5 dagar. Tajta, hårda bataljer som tar ut mycket kraft från båda lagen. Hur mycket gynnas du av att ni har en bred trupp? Lite bredare trupp i Sävehof när det är så tajt matchen? Ja, det är möjligt. Alltså, vi går väl kanske runt på kanske en nya mer än vad de gör, men det är tufft oavsett. Alltså, och 2 målvakter mer. Ja, just det. Men kanske en målvakt mer nu då. Men vi har en bred trupp och vi har alla tillgängliga och det är vi glada för och vi ska försöka matcha det, men om vi vill liksom ha våra go-to guys inne när det väl ska avgöras så är det klart att vi försöker fördela ansvaret och det är många som kliver fram och jag tycker liksom uppe i Partille senast där så tycker jag Nygren gör ett jättefint inhopp. Vi har Palmar idag som gör ett par enkla mål utifrån som också betyder mycket för oss liksom för att vi inte ska stå oss blodiga med dueller hela tiden. Bra, mycket kliar det här skägget igen. Ja, det växer in i munnen och näsan överallt, men det kan man ta. Bra, lycka till framöver. Bra, tack så mycket.